Nu ska jag se om det om nu mitt ljud spelar in med. Hota. Vad fan Jesper? Ah, du är en äcklig orung kompis. Hota. Stick då! Jag ser att det timar. Nej. Snabbt din hora. Kom. Åh fan, stod vi kvar där? De var fan Jesper! För helvete, din dumma jävel. Han var käften, jävla. Jävla pota. Vad helvete! Galet. Jävla twat. Ja, men det var ett sotigt på den där. Jävla hoppiga. Men vad fan? Jävla fan. Mamma, pappa, lyssna på mig. Jag har en reseledarfavorit. Jaså, jaha. Vem är det? Nej! Min gosta, passa sådär, min gosta. Nej, mannen, vad gör du? Och det var fint. Oj, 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 jag tog i båda! Nej, jävla kines jävel. Är du en galen kines? Eller har du drabbat på en galen man? Fan då! Fan vad dåliga det är. Köften, geek. Men, jag stod och lockade mig efter Tommy. Åh, oh, det är närmare, det är närmare! Du är inte! Alltså, det här går ju åt pipsväggen. Åh, tur du har! Tänk, jävla kräk! Nej, så tog du. Första som hände. Fan, hände det där. Jaha, tog jag dig. Snyggt. Too easy, too easy. Jävla pota! Jävla pota. Pota, pota. Wow! Mi gusta! Helt exploderad. Mi gusta! Nej! Nej! Nej, så tog jag dig också. Ja. Fan. Jävla pota. Jag vill inte säga pota, det är Tommys uttryck. Klart att du skulle klara det också, Tommy. Ja, rutin. Men
Bara yes! Timarna. Aj. Ja, det är ett under. Jag smyr bakom oss. Aj. Ow. Ja, men kukaxeln. Men dra då! Du vinner! Aj, Micke! Du vinner! I helvete, fråga dem! Fan! Ja, jag ramlade ner. Jag ramlade ner, så. Nej. Jag tar den där, du. Ja, vad fan? Jag spårar. Så träffade mig. Nej! Ja! Ah, mi gusta. Karma's a bitch. Mi gusta! Vad är du? Trillar du ner, Micke? Nej. Svinarna! Jävla hora! Karma's a bitch, man! Ja, men vad håller du på med? Jävla sorkludret. Aj, helvete, Jesper. Va fan? Hur trillar du? Nej, Tommy! Nej! Jävla fan! Nej, Jesper! Vad är det där? Vad fan gör det? Jag vet inte! Ja? Så det kan man inte göra. Vadå då? Han fuskar. Nej. Ah, nej! Så får konungen honom. Fan! Det går stöp. Vad fan gjorde du det där? Vem garva? Men gör inte så där. Man bara. Åh, vad där det var. Det går så fort. Vad var det här? Ska du fjärna? Nej, nej. Men vad är det här? Ja, jag fick. Nej, så fick du det. Vad fan var han den där ifrån direkt? Ja, fubbar ju.
pratar om. Du fuskar. Nej. Fan. Det brinner! Det brinner! Det brinner! Det brinner! Vad händer? Men din hora! Konung, han luktar fanns. Vad fan? Vi har börjat teama för fan. Nej, vad gör jag? Jävligt snygga ska du veta. Du är också sexy baby. Åh, oh, Micke. Jag tog dig. Ofta. Micke, han kan ju ta sig röd. Jävla pota. Vänta. Du. Aj, vad fan. Fan i mig och mitt liv! Får höra din catchphrase, Tobbe. Min kost. Nej. Kosta mat. Nej. Vadå? Det andra. Är han en galen kines eller? Ja, nej, när det går bra, när jag har ett stim, då kan jag. För fan, Jesper! Är du en gal? Har du trampat på en galen banan? Jag vände på klacken och gick när jag kom på att det var riktigt skönt. Fricko! Fricko! Jag har käften på dig. Jävla galen! Är du en galen kines? Eller har du trampat på en galen banan? Jag vände på klacken och gick när jag kom på att det var riktigt skönt. Oh. Stod jag uppe på mig? Ja, jag vet. Vad fan, kör grabbar. Mi gusta. Åh, jag får blodstock i armbågen. Jag börjar sticka i armbågen. Slickar du din armbåge? Man kan inte. Men vad fan, Jesper? Käften på. Satfläsk. Jürgen, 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 Jürgen! Det är jämnt. Det där är för mig att fuska. Är du en galen kines? Eller har du trampat på en galen banan? Jag vände på knacken och gick när jag kom på att det var riktigt skönt. Fricko! Men det gosta! Hej mannen, vad gör du? Jag kastar en frisbee på dig, vad ser du ut som? Hej mannen, vad fan? Jävla Micke! Fart. Det är jävla Tommy, alltså.
Jävla fitta. Är du en galen kines eller har du trampat på en galen banan? Jag vände på klacken och gick när jag kom på att det var riktigt skönt. Pick. Jävla tur. Nej, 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 nej. Ja, min kosta. Ta Jesper, döda han. Vip han på han, klå han, slå han. Nej, det där var min! Jag vill ha den där! Rålskrik. Tvungen att dra med mig. Ja! Du slog ner varandra, grattis. Sorry. Du var inte stelaktig, Tommy. Nej, jag stod och jävla lätt för någon. Puta! Fan, Tommy, Jesper drar ju om dig. Ja, men han fuskar, han står ju bara och fittar sig. Och de fuskar! Ja, du står ju bara och väntar på att man ska komma upp. Oh, nej, det gör jag inte. Och gör inte du det, eller? Nej. Fuck you, Jesper. Fan, jag fick det, Tom. Ja. Åh, oh, jävlar. Micke gjorde allt för jobb på den där och sen kommer du och bara glider in den. Ding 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 ding. Jag glider kring. Det är ditt jävla pega krä. Ja, men Jesper är en feg hora, det är bara lära sig. Nu teamar vi mot honom. Nej, nej, okej. Okay. Nej, nej, nej. Är du en galen kines eller har du trampat på en galen banan? Jag vände på klacken och gick när jag kom på att det var riktigt skönt. Vad fan? Ja, men vad fan? Ta det med. Erbjudandet kvarstår, Tobbe. Det gör det, alltså jag kan ju inte styra i luften, det går det. Vadå för jävla erbjudande? Skulle bara veta. Tiva? Det kanske är dags för det att du ska smaka lite. Men vad håller du på med? Så. Ah, fucked up, nigga. Fan, har ni dragit ifrån mig mycket som helst? Ja. Helvete, nu fick jag en guldläge här! Helvete, nu fick jag guld! Jävla pota möte. Worth it, every day. The damn! Spöan då. Om man en gång till med. Och så missar mig. Nej, det är pota. Vad är du? Jag landade uppe på dig. Nej. Men vad gör det om 100 år? Vad fan jag. Macro will fuck you up! Ja, ni teamar ju, det var svin! Ja! Micke, den jävla horan! Ja, fast shot! Som där hjälper dig för 5 öre! Kör!
Vänta, vad? Nej! Yes! Fan, jag har inte bröst. Alltså, jag förstår inte att du ska vara så fittig. Om inte Jesper Dahlgren så är man en jävla fitt. Ja. Va? Vad är det jag hör? Fan. Helt tyst. Ja, den här var inte beredd på, va, Tommy? Smög upp bakom dig. Nej, så träffade han mig. Jag visste inte vad jag skulle göra. Bra där, Jesper. Ja, jag fick power shot i alla fall. Det är inte en favorit, men den gör sitt jobb. Akta bakom dig! Nej, så jag träffade han. Vadå akta bakom dig? Vad säger du? Så jävla dåliga när jag börjar tiva nu. Du ska ju inte prata på timmar igen. Jo, för nu är det match mot alla och det är jävligt igen. Bullshit. Ja, men du får tala för dig själv. Åh! Oh! Ja, jag fick guldläger! Kumbaya, Mario. Kumbaya. Jävlar, du fick en guldläge här. Ger en guldläge. Nej! Bra. Tack. Oj, oj, oj. Den drog självmord, den jävel. Vadå självmord? Du dödade mig. Alla ligger på samma jävla ställe. Då är det så det ska vara. Vem ska ta ledningen nu då? Oh! Nej, fan! Hela poten. Fan, det här var inte... Det var länge sedan Tom drog sist på det här. Vad fan står de med leden? Fan snackar han om? Jävla hora också, säger han. Jävla hora, Tommy! Och du ser att Jesper är sådär. Ja, han är ju så. Ja, men varför är du så för då? Att Jesper luktar hora. Alltså, ditt jävla fittluder. Tommy är ingen rolig att spela med, han bara pustar. Ja, blir så jävla grinig. Är du en galen kines eller har du trampat på en galen banan? Jag vände på knacken och gick när jag kom på att han var riktigt skön prick. Fan! Kul att det är teamar. Bra, Jesper! Är du en galen kines eller har du trappat på en galen banan? Kan du bara hålla käften i 2 minuter? Kan du bara hålla käften? Vad fan, jag träffar dig och ändå så dör du inte. Jag frös bara. Det var lite kallt. Fan då, Tommy! Vad vill du med? Döda dig. Nej! Jävla fitt, Jesper! Nej, det här är ingen bra för vänskapen, det känner jag då. Det finns ingen bra. Inte på Ricochet i alla fall. De vill ha vänskapen på hyllet då. Åh! Oh. Vem har tagit ledningen? Ja, oh, han som brukade ligga sist. Det var du som var annars låg sist även igår och idag. Nej, det var du som kom sist igår. Nej.
Jo. Nej, det vet jag inte. Det var Jesper som kom till. Ja, men så står den där och fittar. Men dödan. Fan. Vad skrämde vi här? Vänner! De tre vännerna och Tom. Ja, men ofta! Micke, du kan ju fara och flyga. Varför då? Ter du som en drömmen. Ja, försök på free kicks. Nej du, inte idag grabben. Woho! Åh! Jävlar, nu har jag god läge. Nej. Woman in black, eller? Nej! Yeah! Tom är en galen kines. Försök inte! Nej, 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 Jesper. Va? What the fuck? Vi krockar i luft. Jaha. Fan! Alltså, så står jag still. Yes! Piss mycket. Duken! Yes! Yes! Jag hoppade. Men Tommy! Fan, Micke! Du sabbar allt! Nej, men vad var det? Nej! Idre Ricochet! Vem är det som har tagit över ledningen här då? Nej! Bra Tommy! Stick! Fan vad ni fuskar! Dimmar ihop er! Fan, fick du där ifrån, Tommy? Åh, det var borta från mig! Nej! Trött på livet. Ta det sista klivet. Får åt helvete, din jävel! Yes! Nej! Jo!
Men det tukar inte, Tom. Passa sådär, mig gusta. Micke, vill du dö? Ska du säga? Jävla penis. Aja. Hota. Vad håller ni på med? Oh. Du träffar mig, Tommy. Ja. Fan, då har du Jesper! Fan! Mot vi kan OP där uppe. Guldläget. Fan, har guldläget. Kom igen, kom igen. Kukballe. Oj. Huvudad. Jävla huvudad. Kommer den jävla äckelchippen. Epic. Ja. Så jag smider dem och det stod två jävla kineser bakom oss idag. Gook. Grejen. Jag var avundsjuk att det är så frigjort. Hej du. Gooks. Fuck you. Vad har du mot mig? Tommy var ju precis lika mycket där. Du ligger sist, Jesper, du ska ligga sist. Ja, men vi är fortfarande sist för att döda varandra. Ser ni, gör inte det? Står ju fan bara lallar. Vadå? Står bara lallar. Tommy. Tommy. Vi står bara lallar. Ja, men vadå? Jag står ju bara lallar. Jävlar, någon guldläge. Nej, då. Nej, vad gör ni? Åh, vad trött jag blir. Ah, men vad fan. Rädda Tobbe. Vad fan är det va? Hej! Vad är det där? Det där är inte det fitta! Jaha, jag fick en, tack! Jag fuckar på mig skri! Det står bara lallar! Gör det! Men titta på det, det står bara lallar! Titta på dig. Fan, du... Nej! Ja! Bra! Se till mig. Skit ska skit ha. Du, en gång, det känner jag. Ah! Stanna sist. Där hör du. Du hör en. Du ska vara i pop. Du har allting som du ska. Vilket hände? Jag var läppen då.
er, nu står ni där igen. Vad fan dillar de? Fan dillar de? Du bara lalla. Jag lallar ju bara. Åh, alla tre var på samma. Är det där epic då? Åh, fan jag har ont. Vad fan Tommy? Vad fan Jesper? Ja du ser. Åh så tomt. Sket i mig, sköt direkt på. Vad snackar han om? Fan vad pratar han om? Jag vill inte. Nej men vad gör han? Fan jag har gjort hela ont i brösten. Åh jävlar. Nej vad gör han? Vad fan på tiden. Yes men du. Jag ska vara där. Åh vem fan säger så. Åh herregud, herregud. Det är ju äckligt åt det. Du är alldeles för smart för honom i alla fall. Käften, käften. Vad fan pratar han om? Vad fan pratar han om? Men Jesper. Åh, oh, herregud. Sluta lalla, Tommy. Är du galen, känner du? Yes, men du ska stanna där. Åh, oh, det var inte, jag tycker det var så roligt. Ja, ja, Jesper. Ja, ja. Ja, du har fan inte det är mindre förtjänt av det där än någon annan. Vad pratar de? Kukackel. Fittnylle. Rövhål. Storspill. Gunnel. Gunnel. Han pissar ner lite. Han pissar ner. Det räckte. Det räckte. Försvinn! Får du börja jaga mig? Var det först i 100 eller? Det var ett jävla luder som kastade ut mig för banan. Ja, kanske att du förtjänar. Betänkt som jag drömmer. Men fanns inte åt mitt håll för och inte åt Mickes jävla håll för? Nej, så klarar du att dodgea alla de där. Ja, oh, det är dumt att teamworka.
fitta. Kuk. Aj. Rätt åt. Au. Jag sitter åt mitt håll för att ta honom. Fan Tommy! Aha. Åh! Få sitta åt mitt håll för att jag tar Tommy! Fan Tommy! Aj! Jaha. Gunnel. Åh, troligt. Det träffar man inte ens. Gunnel. Gunnel. Så jävla bra jag aldrig haft det hela mitt jävla liv. Ja men typ... Kommer han glida så det är sant. Det är fusk för era fälgar finns ju faktiskt i miljön, men mina sticker ut så jävla mycket. Ja, men vad fan? Fitt mycket. Kiss mycket. Ja, det är han som är kisslig. Bara med sjuk. För att jag kommer på den här matchen och inte dig. Poner du på den här mappen, vad sa du? Jävla puta! Jävla bög. Vad håller du på med Tom? Det är inte rätt rättvist. Jesper, jag ligger så långt bak så. Ska ligga där. Bara det där är ett under. Den fan var så fick den. Ja. Jävla kuk. Vad fan är det för pektaktik? Fan, Tommy kom ikapp mig. Det här är inte bra. Så jävla röttet! Nej, vad fan, Looper! Nej, vad fan, Looper! Nu ser ni, det teamar ju. Nej, det var honom jag var ute efter. Han var ju fryst. Han var ju fryst! Fan, det var för länge. Aj! Aj! Jag såg det i röven innan jag började respawn. Ja, du ser ni skjut i fan. Jag har inte kommit upp än innan Tommy börja. Yes! Bara det där är ett under. Ja. Fega kräk, Tommy. Nu sitter någon spankille för att vinna den där striden. Kul jävel, Tommy! Jag fick
ska klara dig undan, det är ju vidrigt. Jesper. Vad vill du? Det ligger 23 poäng bakom oss. Do the math. Men varför springer jag in? Men så får han också en gratis kill. Så jävla värt det. Alla tre. Ja, men det där är ju bara vidrigt. Nej, det är rätt. Justice. Vad är på? Nej, så tar han när han är fryst. Det var ju det. Hota. Vad gör du? Alltså Micke. Vad vill du med? Låt mig vara. Men vad fan? 99. En kill kvar. Hör ni? Ja. Ja, Jesper behöver sina stats. Jag måste gå piss. Jesper fortsätter fighten.